Hej allihopa, Frida Boysen heter jag. Nu har vi varit på Manpower Group Forum och det har varit en fantastisk morgon. Jag har bjudit bland annat på mina 5 bästa tips som jag tänkte dela med mig av till er. Utgå alltid från kund. Hur kan du göra hans eller hennes liv enklare, bättre, roligare, härligare? Förutse hennes behov. Överträffa förväntningarna. Leverera alltid i toppklass. Gör ditt absolut bästa. 3. Ta ansvar. Mesar skyller ifrån sig. S tar ansvar. Se problem som utmaningar och möjligheter. 4. Ha kul. Var positiv. Gör det du älskar. Fira framgångar. Var generös. Säg grattis. Och till sist, mod och passion. Tro på dig själv. Våga prova. Våga lyft dig och andra. Känn superkrafterna inom dig.